Chivalry. Så, vi spelar Chivalry och se vad ska vi köra för klass. Jag ska ta Archer. Se The Word. Ja. Och det var det. Ja, välkommen till Chivalry. Nu har alla antagligen redan sett lite från The Mindcrack Guys. Gas. Hello guys. Så, jag kommer att börja spela detta. Ska se här vad, vilken gör mest damage. Jag kommer spela den, eller jag kommer köra med den. Och sword. Nej, den. Okej. Okay. Så jag har övat lite grann redan. Och... Åh gud. Wow. Ja, där dog jag snabbt. Gud. Wow, han fick en double kill där. Så, som jag sa, jag har varit lite grann redan på detta. Inte tillräckligt dock. Gud, vad fan alla sköldar. Spring. Okej, han står inte efter mig. Det är som skriker. Ja, oh, miss. Oh. Wow. Som jag suger ganska mycket på detta, så det här kommer antagligen vara träningsvideor. jag måste bara öva upp lite och sånt. Kommer antagligen typ uppladda upp 30 minuter, eller vad säger jag, 15 minuters videor. Så typ varannan dag, eller någonting sånt. Åh oh, gud, varför? Oh, shit. Som du ser, jag suger. Gud, sluta skrik. Oh, vilken miss. Gud, vi kan inte sikta med henne. Oh, där är han. Ah, kom igen. Ah! Men dö! Åh, oh, kolla in den här killen. Måste verkligen lära mig pilbågen. Lite bättre. Ah! Gud, varför åker jag framåt? Åh oh, gud. Ja, oh, det är så svårt. Fick jag nästan. Ah! Oh, råkade sluta rekorda nu. Fick en honom. Vad jag kan nu då? Där uppe. Ah! Gud, okej, okay, jag ska köra en annan klass.
testa den, för jag vill använda den och den och den. Jewelry spawn, okej. Ah, gud. Ah, rätt i foten. Varför dör du inte? Fick han. Ah, som här. Ah, var det en till där? Missa varenda skott. Och så träffar hans sköld. Oh gud. Nej. Åh, glömmer allt att blocka. Okej, nu så. Nu så. Åh, min skugga skrämmer mig. Hej där. Oh wow. Så jag för mig man kan typ låtsas att man ser 2 kills och 10 deaths. Wow, jag suger verkligen på detta. Jag för mig man kan låtsas, man kan typ låtsas blocka. Typ. Japp, okej. Okay. Det drar på sin stamina då. Dock. Långt jag blir bra på. Så skillade spelare. Den här killen är bra. Han knight. Jag tror han är knight. Bra miss där. Ouch. Oh wow. Hur kan han vara så bra med pilbågen från så nära håll? Oh yeah! Oh, oh bro. Ah, lägg av. Nej. Oh wow, vilken fail. Och så... Den dumma personen. Och nu vill jag inte... Okej. Och aktivera mitt där. Oh, du där. Oh, wow, han har bunden snabbt där. Hur är han där? Och hur attackerar jag honom? Ah, den dumma... Archern. Au. Ah, fusk. Tomten. Varför börjar det bli massa musik? Varför är det massa musik? För att det är nästan slut. Går du till... Där är slut, okej. Åldern är svår. 4 kills och 20 deaths. Awesome. Nice. Okej, okay, så vi ska testa lite knight. Longsword.
Den där och mace. Det är bra. Respawning in 0 seconds. Stod det. Varför spawnar jag inte för? Varför spawnar jag inte för? Så nu. Okej, så där har vi den där killen. Se, jag kan få en orsa. Oh nej, inte du. Gud, vilken oh, wow, vilken slow motion grej ni är. Fick han. Ah, nästan. Okej, okay, jag fick i alla fall en kill där. It's all about the kills. Okej. Okay. Spana här nu, in i nu igen. Spring inte ifrån mig, Nod. Varför tog jag inte fram min sköld för? Varför går inte, tar inte fram som sköld för? Oh wow! Så vänta, vänta nu, vänta nu, vänta nu. Om jag gör så här. Åh, oh, jag blockade ju. Nice, nice, nice. Stuff. Ta han här. Ah, där uppe. Åh nej, jag har bara 3 kills och 4 deaths. Jag har dött mer gånger än jag dödat någon. Inte bra. Gud! Ett slag på honom. Fick han. Nice, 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 nice. Han pilbåge. Nej, han är crossbow. Gud. Oh, wow. Fick han. Oh, nej! Oh. Nära det där. Okay. Oh, shit, vad snabbt jag är i spawn nu. Det är redan bättre, så ni kan se. Så att jag har provat detta. Sluta! Sluta, jag vill upp mitt sköld! Låt mig upp mitt sköld! 1-1-1-1! Så enkelt. Nej, den försvann igen. Wow. Åh, commando! Såg du han flög fram där? Det där är fusk. Det där var lite fuskigt. Han bara flög fram där. Gud! Wow! Han fick mig supersnabbt. Och varför spanar jag? Det var min sköld där när jag egentligen kom ihåg att ta upp den när jag precis spanar.
För en gång skulle spana med en sköld och då tänker jag inte på att jag tar upp den igen så jag tar bort den. Hur många spelare är det egentligen? Det är rätt många, det är 14 spelare. Hur snabb är inte han? Han sprang ikapp mig. Okej. Okay. Spanar precis på en kille, nej. Tydligen så gjorde jag det. Fick han. Nej, jag vill inte. Jag råkar alltid ta bort min sköld. Han är så snabb. Han är inte skönt mig för. Nu ligger vi bakom en. Där spanar inte mig själv. Fattar inte hur det fungerar. Okej. Jag har lärt mig liksom hur de där och sånt fungerar nu. Oh shit! Gud. Oh shit. Varför kommer du... Wow, vad mycket folk kommer. Stryka bort den igen. Gud, varför tar ni varenda gång? Och jag är så van med att ducka. Jag vet inte varför jag alltid duckar. Jag vet inte om det är bättre än att bara liksom stå upp. Men jag vet inte varför jag bara duckar hela tiden. Wow, jag fick en. Åh, så blir jag fick en crossbow, tror jag. Okej. Ja, de har redan 21 kills där. Extropy. Han är deadshot, han är det. Hur attackerar han så snabbt? Liksom fram och tillbaka hela tiden. Jag liksom blockade en av dem, men... Åh, han inte ens liksom... Åh, jag blockade! Det blev en double grey. Ah. Åh gud, typ halva grejen dog. Nu går det inte bra. Hej där. Sköld också. Kommer den dit där också. Och så tar han också. Och hur fick han mig? Det där är bara fuskigt. Jag skyller allting på fusk. Hur fick han mig där? Jag luckade upp luften. Gud. Jag blockade det där med. Aj.
man hela grejen. Han typ bara sprang runt med den här dumma yxan och typ speedhacka. Skyller så mycket på dem som spelar. Ah, ja. Det var en kul match. Bättre än förra matchen åtminstone.